Okej, okay, eh, olika dimensioner. Dimensioner. Eh, som jag har berättat i min förra video då, det finns olika dimensioner. och I teknikens värld så använder man eh, om det är eh, sådana bara stickar till exempel, jag är inte så duktig med den här men men om man har en animerad film så tittar man på en animerad film som ser ut så här. Och då pratar man om endimensionell animation då. Och det finns också som ja, tvådimensionella. Jag kan inte dem, jag kan inte rita. Och sen den är ännu värre, nu för tiden är det tredimensionella. Ja, och jag gillar att kolla på tredimensionella därför att det är Upplevelsen är mycket, mycket bättre. Eh, här är det. En linje, säger den, är endimensionell. Och En yta är tvådimensionell. Alltså längd och bredd. Eller höjden och basen, ibland använder man. Och längd, bredden och höjden. Så här. Om det är tredimensionell. Och den här längden mäter man bara med längdenhet Tvådimensionellt pratar man om kvadratmeter, areaenhet då kvadratcentimeter, kvadratmillimeter, kvadratcentimeter. I tredimensionellt tre så har vi olika kubikmeter, kubikcentimeter, kubikdecimeter och sådana. Det fin, finns också de andra som vi använder till exempel milliliter, liter, centiliter, deciliter. Så det finns olika sätt. Så om man pratar om endimensionell så bara längd vi pratar om. Pratar man om tvådimensionell så pratar vi om ja, ytan, tredimensionell så pratar vi om volymen av den kroppen eller tredimensionell. Eh, här har jag gått igenom det då, endimensionell, 1D ja, säger de när vi mäter något som är Okej. Okay. Enheten kan vara meter. Eh, det här är standard som vi använder, meter. När vi mäter något som är tvådimensionellt då blir det kvadratmeter, eller kvadratcentimeter som har jag, och så volym, då då, kubikmeter. De har inte pratat om den andra, alltså liter och sådana. Eh, det gör ingenting att ni skaff, ni skaff, eh, Eh, Koncentrera på det här sättet men ni måste bara medvetna att det finns också andra sätt att, att trycka sig volym. Inte bara kubik-enheter. Eh, ja, det finns andra. Ska vi titta om det finns till? Eh, nej, då stannar vi här.